Fuenlabrada, que ha estado bastante tiempo lesionado. Ojo, el centro que intentaba Mateo. ¡Arriba! Hugo Fraile. La ha tenido el Fuenla, la ha tenido Hugo Fraile. Se echa las manos a la cabeza porque todavía no se puede explicar, Rubén, cómo ese balón no ha entrado, cómo es que ahora mismo no se está... Ahí va el saque de esquina, balón al corazón del área, sale rechazado, le puede pegar Milla, el disparo de Milla... ¡Gol! De Luis Milla para el Fuenla, es un gol que da esperanza, es un gol... que de momento amenaza sorpresa en el Santiago Bernabéu, le pegó desde su casa Luis Milla, el balón rebotó en el larguero, en el puño de Keylor Navas y entró, avisó dos veces el Fuenla y a la tercera no fue para avisar, fue para ponerse por delante, minuto 25 de la primera en el Bernabéu, gol de Luis Milla, Real Madrid 0, Fuenlabrada 1. Pega muy bien, pega muy bien Luis Milla, ¿no? Vemos un golpeo tenso, un golpeo fuerte... Se le echa muy encima, muy rápido a Keylor Navas. Cierto que yo creo que el portero puede hacer algo más. Intenta despejar con el puño, no lo logra, dan en el larguero, el rebote se mete el balón en su propia portería. Pero hay que darle mérito también al tiro de Luis Milla, ¿no? Es un tiro muy fuerte, muy potente y que Keylor Navas... Ceballos, le queda Llorente, arriba el disparo de Marcos Llorente. Después de Borja Mayoral, se la lleva Franchu, recorta a Franchu que puede disparar. Paul Frachanet. Går inte riktigt fram med bollen och då kommer ett försök. Ja, det är en bra bit utanför ändå, men testas där när Keylor Navas. Och sen försök från Alvaro Tejero. Ja. Frachanets vänstra stolpe. Frispark för Fuenlabrada, Hugo Frail och sedan en bra räddning för Navas. Ja, där var det inte långt bort, ett 2-0 mål och ett förlängningsläge. Riktigt bra frispark från Frail och sedan skarpt först. Ja, bra slagen frispark och det är ribban och returen får inte riktigt tag i. Vilken möjlighet för Kata Diaz. Argentinske mittbacken. Når högst där. Lätt och då kommer ju bytet också i Real Madrid där det är färdigspelat för Francho. Och in kommer Gareth Bale. Ser den där passningen och det är mål! Han skickar fram bollen för Borja Mayoral. Snacka om att komma in och göra skillnad. På en gång Gareth Bale. Det är 1-1 på Bernabeu. Borja Mayoral assisterad av Gareth Bale. Det behövdes inte mer. Zinedine Zidane visste vad han gjorde. När det bäst behövdes. Ja, makalöst. Den här typen av inlägg har saknats den här matchen. Och det ser ju så enkelt ut. När Bale skickar den yttersidan framför Borja Mayoral. Som ju löper emellan Kata Diaz och Mikel Iribas där. Och vi har lite tur med ribbstudsen där då. Det var ju den som kom in tidigare för Fuenlabrada, så har vi rätt ut det. Här har fick Gareth Bale. Räddning och returen i mål. De har vänt på den här matchen. Och hade två målskytt nu, Borja Mayoral. 70:e matchminuten. Ordningen, så att säga, återställd på Bernabéu. Borja Mayoral med sitt andra efter förarbete av Gareth Bale. Har ju lite tur där eftersom den där bollen ju studsar fram via Fuenlabrada-spelare så att det är ingen offside på Bale som klackar med sig den där för avslut. Fin räddning från Frechané, men returen kan ju Borja Mayoral ta hand om och skicka in i halvt i spill och givet mål då. Men och Portilla är det ju som skickar in returen. Först Cristobal här. Juan Quero med inspelet och sen är det ju Alvaro Portilla
som tar egen retur. Navas rädda första med 2-2. För Fuenlabrada alltså.